Det tror den i alla fall med. I don't know. How exciting! You got an alligator gar! Way! Din första alligator gar. Cool! Åh, vilken cool! Åh! It's amazing! Men jag ngång. Just beach him. Wait for the net. Wait for the net. Wee! Oh! Här är inte brittiskt. Nej. Men de här verkar Han vara... är lös nu i alla fall. Här verkar vara de som klarar sig. Bra jobbat din första alligator gar.